Det här är alkoholreklam som riktar sig till dig över 25 år och som gillar måttfullhet. QX Schlagerprofiler firar mellosäsongens intåg med ny rosé-kava. Olla MZ Cava Rosé by Måns Zelmerlöw är en frisk, torr, ljusrosa spanjor som även är vegansk och ekologisk. Självklart är den signerad Eurovision-ikonen och vår gode vän Måns Zelmerlöw. Olla MZ Cava by Måns Zelmerlöw kostar 99 kronor och finns nu i Systembolagets beställningssortiment. Pulsen, rummen, läget. Clarion Hotel Sign är helt klart ett favorithotell i Stockholm. Hit kan man åka på en weekend med kärleken eller boka en konferens för företaget, unna sig en dag på spa, ta en drink i baren eller varför inte njuta av en härlig middag. Hej och välkomna till Schlagerstudion, denna sista Schlagerstudion efter någon slags uppspelning 2022. Och vi kastar oss in i getingboet som i folkmun kallas deltävling 4. Jag tyckte det var så härligt det här, för att det kändes som att jag fick ett helt så här gammal melodifestival på ett bräde som jag gillar. Det här är en så här typisk final som en del människor bara kommer säga att det var den sämsta ever för att de inte förstår. Och sen är det sådana som jag som tyckte att jag fick allt som jag vill ha ungefär i en deltävling. Och kommer sitta här snart och orera om att jag inte förstår hur alla låtar ligger i samma. Men det är, smaken är som baken, men det här ska bli kul att prata om tycker jag. Ja, men jag tycker också det. Jag tycker att det är lite märkligt uppdelat när jag hör den här deltävlingen jämfört med vad jag hört tidigare. Och det är kanske lätt att vara efterklok, men det finns ju ett annat tempo i den här deltävlingen som jag tycker har saknats i många andra. Man hade ju lätt kunnat plocka någonting här och kanske stoppat in i ettan till exempel. Jag tycker ju kanske att nästan 5 låtar här skulle jag tycka är bättre än det som är finalen. Ja, alltså, eller utom Cornelia möjligen, som jag fortfarande tycker är bra att kunna ha i finalen såklart. Men annars så är det så här, ja, okej. Okay. Mm. Behåll Cornelia och Liamo. Ja, precis, precis. Och byta ut resten och ta in hela det här startfältet kanske. Precis. Utom en. Mm. Ja, men ska vi börja från början? Vi börjar från början. Då börjar vi med melodi nummer 1. Den får av Umeå-juryn 1 poäng. Higher Power med Anna Bergendahl, skriven av Bobby Ljunggren och Thomas Gesson och Erik Bernholm. Och den här gången blir det ingen Wall of Sex, såg jag. Det blir inga, utan det blir bara en stor vit häst på scenen. Men, ja. Ja. Whatever floats your boat, Anna Bergendahl. Men den är ju ändå skriven av samma man som skrev In the Moment Like This, eller 2 av dem, Erik och Thomas. Så... är det här din påse? Ja, är det det? Alltså grejen är så här att när jag hörde den första gången så var jag bara så här, det låter som ett albumspår från Anna Bergendahl. Jag förstår inte varför hon ska vara med den här. För Ashes to Ashes blev bara wow. Åh, det här är Anna liksom, som är tillbaka till Mello för att visa att hon har ändrats. Mm. Och sen tycker jag att Kingdom Come var tillbaka för att visa att nej, men jag vill vinna igen. Men den här får inte alls samma feeling med liksom. Det är ju så stabilt och det är bra, vilket får mig att bara, men det här kommer ju säkert fungera jättebra att gå till final eller i alla fall liksom semifinal. Men jag saknar någonting här. Jag tycker att den är bra. Jag får lite, så här, lite, det är lite bättre än Lisa förra veckan, att jag sitter och så här, tycker att det är härligt att lyssna på, att se den få ett radioliv liksom. Mm. Men jag är lite underwhelmed. Men jag tror att jag har lite samma känsla också. Det sjuka är att varje gång jag hör den så tänker jag så här, det här är det jag tyckte var svin... Alltså hade det varit den första låten så hade jag ju tyckt att det här var liksom all that och inte final och hela grejen liksom. Men det är väl just det att man har hört, och det är samma låtskrivargäng, Ashes to Ashes och Kingdom Come och det här. Så det blir ju lite same same på något sätt. Och då, man vill ju att det ska vara någon sorts trestegsraket, och jag kanske inte, jag tycker att den är ju en kul kombination av de båda, för det är mera country än Kingdom Come, men det är mera upptempo och sådär kanske än vad Ashes to Ashes var. Men jag håller med dig, det är lite så här, det är så förväntat, det är nog så, det är så förväntat. Sen samtidigt liksom är ett kul nummer, det här är väl enda numret som Zayn och Dennis är inne, eller det här är väl enda numret som någon annan är inblandad i år än SVT:s patrull. Så att det är bara det, känns som att det ska bli lite spännande och kanske se något annat uttryck. Och Anna är Anna, jag gillar henne jättemycket. Så jag räknar inte bort det på något sätt. Men när vi kommer senare så tror jag att jag har 4 låtar som jag står upp och ravar till lite mer än den här. Den blir liksom 5 hos mig. Men med det sagt att det absolut kan vara en Lisa som kommer att liksom
blir topp fyra. Jag tror liksom att det här är, jag tror att det här är gjutet. Det är jättesvårt att tippa den här veckan, det kan vi se ja. Nu. Men jag tror att det här är en gjuten bland topp fyra. Jag kan inte se att den här skulle hamna utanför. Nej. Man blir ändå inte besviken. Hon är, man gillar henne liksom. Sen tror jag inte att det kanske är direkt i final, men jag tror i alla fall att topp fyra liksom. Mm. Nej, men så är det ju säkert. Det finns ju liksom det finns ju verkligen ingenting att anmärka på här. Det ska bli jättekul att se. Du menar det finns ingenting att anmärka på? Aha. Det är kul också att du säger att det blir svårt att gissa den här veckan eftersom vi varit så klockrena i våra gissningar de senaste veckorna. Nu kommer vårt korthus falla här sista delen. Vi kommer inte ens vara välkomna tillbaka någonsin till Friends Arena. Ja, men vi lämnar Anna. Vi tippar henne bland de fyra ändå, känner vi, redan nu för start. Eller ska vi ta det på slutet då? Men vi tror det i magen. Ja, men vi sätter den ungefär där. Mm. Och då kommer vi tillbaka till lilla syster som ju var med förra året och nu är tillbaka igen. Och nu har de tagit lite hjälp av Jimmy Jansson. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag blev lite... Att säga att jag blev besviken är ju konstigt. För det är inte så att jag är lilla systers största fan. Men när lilla syster var med förra gången så tyckte jag det ändå kändes liksom... Ja, men det här är en grupp som är nu och det här är en låt de har med sig. Det här tyckte jag kändes lite slagrigare. Vilket ju borde vara någonting positivt. Men jag tyckte det blev lite mer... Det blev lite för mycket av det här, den här typen av 80-tals... melloslager som har funkat väldigt bra i Melodifestivalen, så att jag ska ju inte säga någonting, men för mig så gick det liksom, det var inte så här, åh vad det är skränigt eller vad jobbigt det är med rock på något sätt. Jag tyckte bara att det var en sån låt, så var det för mig liksom. Så att jag blev inte alls så speciellt upphetsad av det här. Jag tycker ändå att det här var lite bra, måste jag säga. Jag är ju lite svag för Takida och jag tyckte att det lät väldigt mycket som en Takida-låt. Det här midtempo liksom, som inte är liksom... Jag förstår vad du säger och jag håller lite med, men det är ju samtidigt inte Amotrack eller Heat eller Poodles eller någonting sånt. För det är liksom inte så röjigt liksom. Nej, men det är det inte. Det är liksom, det är väldigt mycket... midtempo ballad nästan liksom. Kanske med lite rock, jag vet inte. Jag tyckte att det var helt okej verkligen. Jag tror inte att det kommer ha med de fyra riktigt att göra, för klarar de sig inte att ta sig så bra förra året så tänker jag inte att det ska hända nu heller liksom. Och den här deltävlingen är för stark tycker jag. Ja, nej, men det Jag tror att om rocken ska komma tillbaka och lyckas i Melodifestivalen, då måste det vara liksom kännas mer nu. Kanske. Ja, men precis. Det var exakt det jag menar. Det här känns inte så nu alls överhuvudtaget. Ja, men från lilla syster till Victorias stora syster. Jag älskar att säga den här meningen. Malin Kristin. Ja, som väl var med och skrev Destinys låt förra året till Malta. Just det. Eurovision. Just det. Ja, nej, men det här var väl precis, tack och lov så finns det ju en låt den här veckan som man kan plocka bort i alla fall, och det här var verkligen den. Det här tycker jag var uttråkigt. Det här är en sån här låt som jag inte förstår varför den är med heller. Jag tycker att refrängen låter som ett barn som har hittat på en egen text som går och sjunger liksom, det är synd om dig, eller det är synd om mig, därför är det synd om dig. Nej, det är inte synd om mig. Det är synd om dig. Whatever, jag orkar inte ens lyssna på det. Det här tycker jag var fruktansvärt poänglöst. Det här fyller ingen som helst funktion, tycker jag. Och den var inte ens bra. Det låter som Anna Diaz i början när hon sjunger. Och då tänker jag så här, det här kommer bli någonting. Men sen så bara mynnar det ut i ett stort... Precis. Haha. Jag tyckte att hon lät lite som Molly på rösten i början. Att jag fick lite så här, du vet, vad heter den? Why am I crying? Alltså precis i början, det började med piano. Det började hon, så tänkte jag, det här kanske blir något. Och sen bara, precis, alltså verserna tycker jag är okej. Okay. De känns ändå lite så här Spotify nu på svenska. Bla, bla, bla. Kunde funka. Men refrängen, precis som du säger, det är som ett barn har skrivit den. Alltså det är John Lundviks klass igen. Så det vill jag ju säga, att även om jag tycker att det är ett barn som har skrivit texten, så kan det gå till final. Nej, vi lämnar Malin och hoppar vidare till Tenori, va? Som är låt nummer fyra. Här kan jag ju liksom skriva en uppsats, kände jag, för att förklara vad jag tycker om den här låten. Men det får jag göra imorgon, för det är då jag ska skriva uppsatser. Så jag kan väl bara magkänslomässigt säga att jag blev så himla lycklig av den här låten, för det är så dumt. Och så härligt. Jag tänkte hela tiden på Shirley's att älska dig, fast med liksom
vad heter de? Il Volo heter de som väl som var med i Eurovision. Mm. Alltså den typen, alltså den är ju på italienska och liksom, ja men det här är ju slager opera, det här är en genre som inte finns. Jag kommer inte börja gråta om inte det här går till final. Jag tycker däremot att den skulle kunna få vara i final, för jag tycker att det är liksom härligt på det här dumkontot som Mello har varit ganska kass på några år, men som jag tycker är jättehärligt. Mm. Ja, du förstår vad jag menar. Du får ta det. Men kommer det funka? Jag vet inte. Jag tror att det här är väldigt så här. Ett tag funkade ju massa operagrejer bara av farten på något sätt. Jag kommer ihåg att jag hatat en väldig massa saker som har varit opera i, för att jag tycker att alltså Ikarus senast väl och något sånt här skräp, ja, liksom. Ikarus. Fast det funkade inte, men liksom de där som kom ner på någon gunga och Tessan stod och sjöng och ja, hej och men jag känner att det är liksom, folk är någon annanstans nu, så jag är inte säker på att det här funkar 2022. Eller så tycker folk att det är lika kul som jag bara går igång. Sen beror det ju jättemycket på hur det ser ut på scen. Alltså man måste bygga någonting kul av det här. Liksom. Att man måste få det att kännas att vi vet att det här inte riktigt är på riktigt. Men vi har jävligt roligt. Mm. Då tror jag att det kan funka. Om man tar det väldigt seriöst så tror jag inte det kommer funka överhuvudtaget. Men det gör inte mig så mycket, för jag kommer stå och skrikdansa till det här på något golv någonstans sent någon gång. För jag tycker att det här är... det känns i magen den här låten. Liksom. Men som sagt, det är absolut inget som jag vill ska vinna. Och jag tycker redan det är så mycket i finalen som inte ska vinna. Så att jag kanske är beredd att ta bort den för låtar som jag möjligtvis hellre skulle vilja kunna skicka till Turin. Om du förstår vad jag menar. Så jag... Ja. Jag vill se det här först innan jag säger att det är en contender eller om det är helt rökt. För det skulle kunna vara båda. Det skulle kunna gå direkt i final och det skulle kunna komma sist. Jag tror inte att det här kommer funka. Först var det lite så här, ja, men det skulle kunna skrälla. Jag håller helt med dig. Det här ska absolut vara med i Melodifestivalen. Och det är underbart att det är Melodifestivalen. Det är någonting bara i mig som inte riktigt når ända fram. Jag vill gilla det så himla mycket. Men jag vill inte. Men det är liksom så här, jag längtar inte efter att få höra den igen på samma sätt som jag trodde att jag skulle få göra. Och jag vet inte vad det är riktigt. Men jag vet inte, skitsamma. Det som talar emot den, känner jag, är ju liksom att ser vi tillbaka på hur det har gått liksom med typ klassisk slager. Linda Bengtzing fick en etta av telefonröstarna förra veckan och kom på en femte plats med en ganska härlig låt. Och tittarna i övrigt var kallsinnig åt det. Och Suave fick ju också jättedåligt av telefonröstarna, trots att den ändå gick till liksom semi. Men det var ju mer numret och allting. Och det kanske inte är så mycket klassisk slager. Men du förstår vad jag menar. Jag sätter in det i samma fack. Liksom. Så jag tror tyvärr inte. Jag tror att tiden har sprungit förbi den här typen av bidrag. För 2-3 år sedan hade jag absolut sagt att det här är en knasig skräll till final. Liksom. Mm, mm. Men nej, jag tror inte det. Men med det sagt så kommer den väl gå raka vägen bara därför. Och då blir jag jätteglad. Det skulle ju vara superhärligt såklart. Men nej, jag tror inte att det här kommer vara bland topp 4. Jag scrollar runt till bland låtskrivarna. Det är väldigt roligt att liksom Dan Sundqvist har skrivit typ Fredrik Kempes Finally och säger att du ångrar dig med Anneli Rudé. Och så. Och vad du än trodde så trodde du fel, eller hur? Ja. Ja, hej och hå. Men vi lämnar väl till Dori. Jag kommer att tycka att det där är jättehärligt. Jag gick igång på det där i 180. Men det var för att det är så oväntat på något sätt att få det serverat med Livsstålen 2022. Jag var nog inte riktigt förberedd. Då hoppar vi in på något annat som jag inte heller var så förberedd på, nämligen Medina, som jag inte har något jättestort förhållande till, med låten In i dimman. Mer än att halva Medina var med förra året med 90-talet, som vi gillade då. Du har hängt lite med Medina. Ja, men precis. De var med på QX-plåtningen. Den här låten gillar jag ju jättemycket. Det här är min favorit den här veckan. Jag blev otroligt positivt överraskad. För jag vet inte vad jag hade förväntat mig riktigt. Men det här var liksom... Det här är så här party. Det är liksom så här fotbollsköre, det är trummor. Det är liksom ett så härligt Balkan-vemod i låten som jag tycker är superhärligt. Den känns liksom som en Eurovision-låt på något sätt. Kombinerat med någon slags svensk fotbollslåt. Jag tycker det var jättebra och jag tror att det kommer gå bra för den här. Man blir så här glad när den här kommer. Den är ju... Och jag måste bara säga, vi har ju liksom så här, Malin Kristin...
var hon två, när hon var tre. Ja, hon kommer och sen kommer tenorer som folk kanske inte köper då, om det är beroende på hur numret ser ut, och sen kommer det här som, bara, som jag bara känner så här, men det, är så, det här kommer vara så här varmt och folkligt och härligt, och om inte tenorer kan utstråla det, då tror jag att det här kommer bli jättefarligt och absolut skulle kunna ha finalhängschans. Jag tror absolut att det här är bland topp fyra. Det känns väldigt, för mig det är väldigt liksom samma skola som Samir och Viktor och Arnestam Demina har varit i, fast vemodigare på något sätt. Det låter jättekonstigt att säga, men det låter lite som en ledsen Arnestam Demina på något sätt, den här liksom partygrejen. Men med jättemycket fotbolls-VM, det är ju det man tänker mest. Det är ju så här läktarkörer. Ja. Och refrängen är ju en instrumental refräng typ. Eller det är liksom en melodislinga väl egentligen som är refräng. Och så såg jag att de ska dela ut flaggor och glowsticks till publiken. Det var ett tag sedan vi hade tifon i publiken som delades ut. Så det kommer inte bli jätteroligt då på repen och se hur det ser ut eftersom det inte finns någon publik. Men de kommer kunna få öva det live i sändning. Jättemärkligt. Hej och hå. Kul att göra det inför ett fullsatt Friends. Ja, fullsatt Friends med två slager på filer och Aftonbladets Marcus Larsson. men jag tycker också det här är en helt klart en överraskning, och det känns väldigt hittigt, och det känns som att det här kommer man inte sumpa bort liksom. Det här kommer nog, det är precis som du säger, det är definitivt topp fyra. Det finns liksom ingenting annat på detta, och då går vi vidare till Angelino, som ju var med i vår podcast som jag hoppas ni har lyssnat på, som dök upp igår. Ja. Som också är på QX-omslaget. Som också är på QX-omslaget. Och det kan ju betyda två saker. Antingen att man åker ut. Att man hamnar på en femte plats och åker ut. Det gjorde väl både Omar och Linda. Eller så går man direkt i finalen och samlar man i andra chansen. Men sist, det kommer man inte. Tre saker. Man åker ut, man har kommit ut, eller också så. Ja, precis. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det här. Jag tycker att det här är bra. Mm. Det är mer på samma konto att så här, alla andra tycker att det här är bra. Och det här är ju en riktig låt, så att det kommer nog gå bra. Jag vet inte om jag kommer lyssna på den här låten så mycket. Det är ingen så här personlig superfavorit. Men jag hör ju att det är bra, och jag är ju med på det tåget liksom. Och jag gillar ju honom jättemycket. Jag tycker han verkar asskön, så att det vore ju absolut väl värt att om det går bra för honom. Men och det, jag vet liksom inte. Efter förra veckans landsflopp så har jag fan ingen aning. Nej, jag håller med. Jag håller med just med Lance förra veckan, att det här handlar ju mycket om honom. Sen så säger alla då, som jag har inte träffat killen, att alla som jag har pratat med som har träffat honom säger att han är så himla trevlig och fantastisk och charmig och sådär. Så man hoppas ju att det kommer fram på något sätt, även om man sjunger en ledsen låt, att man, att den bilden liksom når ut. För det tror jag är viktigt. Sen är, den är ju väldigt mycket arcade. Det går ju inte liksom att ta bort, eller just i sin uppbyggnad med den här falsett-grejen som kommer. Men sen kommer det väl ändå in. Det är ändå lite frireligiös gospelkör på slutet. Alltså det kommer karer. Så jag menar, Sverige kommer tycka det är mysigt, tror jag, och kan gå igång på det här. Ta av de strumporna bara, så kan detta gå, skulle jag gissa. För att det är liksom, det är ju verkligen, alltså, det är ju mera, jag skulle ju lägga det mera i liksom Faith och John balladfacket än vad jag lägger Lance, om du förstår vad jag menar. Alltså det är mer den typen av låtar som folk verkar liksom älska ihjäl sig till framför tv-apparaterna. Så att min gissning är väl att han går som tvåa då. Den här, ja. eftersom de två har gjort det. Om liksom folk bara får den connection med en. För att det är ju, som du säger, det är en bra låt. Men jag är lite som du också. Jag är inte helt blåst av stolen på det. Den drabbar mig inte lika hårt som när jag hörde Cornelia och Lance första gången, men där har vi ju liksom en låt som är vinsttippad och en som är ute med diskvattnet. Så jag har ingen aning egentligen var den här hamnar. Men ja, jag tror det kan bli lite kul genombrott, eller också blir det liksom Fates första gång, eller Amparo, eller Dotter, eller alla de där bra balladerna som bara försvann. Ja, men precis. Det är det som är så svårt, tycker jag, att gissa. Jag har ingen aning. Jag vet inte, att han kan komma tillbaka. Både Dotter och Faith har ju lyckats bra på sitt andra försök när de gjorde något helt annat. Så kom tillbaka med något glatt. Precis. Ja, nej, men stjärnor bakom också här ju. Melanie Webe och
två danska låtskrivare som ju haft framgångar utomlands. Här är temat känslosamt, nära, naket och ljuston. Så det känns väldigt lands när man läser beskrivningen om hur numret ska vara. Hoppas att han sitter naken vid piano. Hoppas det är det som är nära naket. Det är bara liksom en bröstvårta i bild hela. Filmar aldrig mer än för midjan. Det betyder nära. Ja, okej. Okay. Vi gasar på det här. Sista låten ut då är vår favorit, Klara Hammarström, som ju också var med i vår podd, om ni inte hört det, på språng någonstans genom Sverige. Alltid på språng. Med en låt som heter Run to the Hills. Vill du börja och säga något om detta? Ja, alltså så här, du kommer ju se din favoritreferens vad du har sorterat in det här i för någon kategori, vilket jag tycker är jättekul. Jag sätter det här i Timotej-facket. Det här är ju väldigt mycket Timotej, tycker jag. Det som de släppte på en andra skiva. Det här är jätteroligt att prata om Timotej, den andra skivan. Timotejs viktiga andra skiva! Ja, men den som inte var så mycket folkmusik utan mer liksom så här driven pop, vad ska man säga, pop liksom. Med lite dansgolfs feeling. Jag gillar det här jättemycket. Jag tycker att den är jättehärlig och jag tycker att det här är så här kul. Det här känns också som så här, men det här känns som något nytt på något sätt ändå, även om vi har hört det förut. Men i Melodifestivalsammanhang så känns det inte som så här, aha, men det här ska låta som, inte vet jag, den, Sia, eller det här ska låta som liksom Cardi B eller whatever liksom, eller Olivia Rodrigo. Därför tycker jag att det är så här kul. Klara själv har ju snöat in på norska russelåtar väldigt mycket och den ska ha fötts ur kärleken till det liksom. Så det här är ju en driven liksom så här after skig poplåt som jag tycker är superhär. Jag slänger in mig nu. Riddarhouse. Det är ju liksom något house. Det är ju liksom den här unts-unts-skolan, den liksom tyska unts-unts-skolan. Men det finns ju samtidigt, alltså det är ju en vibb i hela låten av att någon som rider genom hela låten. Den är ju liksom, man tänker på att någon sitter på en häst och galopperar liksom. Det är liksom, vad heter de här? Outlander heter de så. Highlander. Liksom gamla filmer på någon skotsk prärie där någon rider runt prärie. Ed, eller vad fan har man i Skottland. Yeah. Men sen med liksom just som du säger, med en så här tysk after ski grej på. Men jag gillar också det just för att det är så konstigt. Och det är ju liksom, det balanserar ju också på att vara någonting som jag brukar tycka är ganska äckligt. Som den här typen av musik som görs av killen som ska representera Österrike. Och det kommer vi att prata om i någon annan podd någon gång när de har valt låt. Men de har ju valt det ligger ju sådana låtar på svenska Spotify numera. Som är väldigt mycket tysk house-unts liksom. Och den typen är inte min grej alls. Det känns, men som du säger, jag får alltid liksom studentvibbar av det. Alltid sån här, lite så här stekare studentvibb som står och vaskar en flaska billig champagne någonstans. Liksom. Och det är ju antagligen exakt det då som hon är ute efter. Jag tycker ju det är lite äckligt liksom, egentligen. Men den här, jag gillar ju Klara så mycket så att hon hamnar liksom på det kontot. På något sätt. Så jag tror att ja, det är spännande. Hur tror du att det går? Femme? Jag tror att jag måste se det. För att jag menar, säga vad som helst med Klara, det är inte liksom någon stor folklig förankring även om hon har varit med i 3 år. Ingen kommer typ ihåg första året. Och förra året så jag vet inte om folk egentligen kommer ihåg låten även om den är ganska bra, men alla kommer ihåg hur hon såg ut. Alltså, ja, det var hon liksom. Mm. Så att, på det sättet. Men, så att, det, men till skillnad från Anna då så är ju det här någonting annat på tredje försök. Det är någonting helt annat, så det känns ju mycket nyare. Och sen, jag menar, den här typen av extremt bonnig after ski musik är ju bred. Liksom. Mm. Det är ju... Ja. Sen, ja. Nej, men det ska bli jättekul att se det här numret. Och jag tror att jag kommer stå och hoppa till den här någonstans. Liksom. Det här är nog det mest nyfiken på nummermässigt. För här känns det ju som att är det ett nummer som liksom säger... Jag vill vinna. Då kan det här bli farligt och då tror jag att folk kan bli imponerade och tycka att så här, det här var ju nice. Hon har ju lite grann samma vibb som Hanna Färm, tycker jag, att det finns liksom en så här, man gillar henne för att hon är så här söt och snygg och gullig, men samtidigt finns det någon så här sexig nerv i henne också.
Vilket jag tycker är en så här, en viktig kombination, tror jag, för att tilltala alla grupper liksom. Att det finns någonting spännande, att man inte bara är gullig eller att man inte bara anspelar på sex liksom. Och sen har man ju alla häströstare. Det har ju funkat bra på Jerringpriset. Men sen kom jag på en annan grej när vi pratade om liksom henne. Att hon har ju varit med 3 gånger. Man kommer inte ihåg dem kanske. I alla fall förra gången kom man nog mest ihåg riddarrustningen. Och gången innan minns man knappt alls. Men jag tycker ändå att det finns en... citera Michel Visage, vår kära favorit. Det finns en cohesiveness i hennes låtar. Att det första var lite så här Britney pop, det andra var liksom, jag vet inte vad man ska kalla det för, någon sån midtempo ballad, och nu det här, det hör ändå ihop på något sätt, där man liksom har utforskat olika delar av det, inte så mycket som kanske andra artister som testar så himla mycket olika liksom. Liam har ju gått till exempel från R&B till, via liksom så här stor ballad till, ja, till det han håller på med nu. Det spretar mycket mer. Här tycker jag det finns en liksom sammanhållen satsning i det på något sätt. Ja. Jag vet inte. Jag kan berätta att temat på numret är futuristiskt, mäktigt och superwoman. Och ska innehålla ett podium, 2 konstruktioner till ljuset och 20 vridbara lampor. Inga dansare. Och så. Jo, en dansare. En dansare, Lisa Arnold. Så att det kommer vara en husdansare och Klara på scen och sen 2 konstruktioner till ljuset. Jag vill bara ha ett nummer i år som jag bara känner, wow, vad coolt det här var. Eller vad häftigt det här var, så som vi kände för några år sedan. Att man bara, det här gillade jag jättemycket. Än så länge, så av allt vi har sett i år, så tycker jag bara att det är Alvaro som har fått mig att säga, wow, det här numret älskade jag. Mm. Jag tror inte jag har haft någonting knappt. Jag tyckte nog att... Ja, det här låter sjukt, men jag tycker så här, rockbandet förra veckan var det enda som jag tyckte var så här kul att se på liksom visuellt, med liksom färger och olika där i rutan och att någonting som liksom jag tyckte klaffade. Annars så är det ju väldigt snålt med nu, men det är ju verkligen inte en trend på 20-talet som det var på 10-talet i Melodifestivalen. Och på temat smågodis i kjolar så kommer jag att tänka på Dolly Style. Ja, det kan du få tänka på en stund. Innan vi avslutar då. Just nu, det här är alltid roligt, även om det är omöjligt att tippa. Men vad säger du just nu? Men jag säger nog Anna och Klara ändå, faktiskt, just nu. För att jag tror att det blir ganska tydliga grejer. Och sen lägger jag nog ändå Medina och Angelino på... där. Men jag kommer nog skaka runt de 4 ganska rejält. Mm. Men det var bara lite magkänsla och också lite förhoppning på något sätt att det kommer 2 brudar jag gillar in i finalen och de andra. Jag vill ha 4 låtar härifrån i final, vill jag säga med en gång. Och sen så kan jag kan offra Tenori, även om jag kommer gå igång som fasiken på Tenori och säkert ha jättekul låten under veckan. Men jag får nog räkna bort den, även om den ligger i min favoritpåse liksom. Så kommer jag nog vilja stenhårt att de andra 4 tar sig dit. Och blir det de 4 så har jag ingen liksom preferens egentligen på hur de hamnar. Även om jag tycker då som sagt att Anna är lite mindre spännande. Men jag gillar ändå det där. Jag gör men folk, det. Folk har ju röstat tryckt på bekanta namn tidigare. Exakt så. Liksom, det har ju varit Leamo, det har varit Robin Bengtsson, det har varit John Lundvik. Mm. Precis så. Anders Bagge. Mm. Ja. Så då blir det nog lite svårare om man är liksom... Medina eller Angelino. Och liksom Medina-låten, det är ju väldigt sällan den har gått via något annat håll än Andra chansen. Men där, den typen av liksom partylåt har ju ofta krånglat sig vidare där, om det är liksom, ja men vad den är. Det känns ju som en typisk sån här låt som ska gå ut sist i finalen. Och den låten brukar ju krångla sig och bli hitten via semifinalen då, numera. Precis. Ja men skitbra, jag håller med dig helt. Där är jag också just nu. Mm. Kul! Då är vi överens. Och så hoppas jag att ni följer bloggen i morgon. Ja. Där det uppdateras friskt från repen. Och så blir det slag i studio sen på kvällen som alltid. Yes, vi får se hur friskt det blir. Jag ska för första gången träffa hela min avdelning live ikväll och gå ut och dricka öl. Det kan bli en väldigt, väldigt kort uppdatering imorgon. Nej, jag skojar bara. Det är klart att vi gör allt för slagfilerna och bloggen. Det kommer bli jättekul imorgon. Tack och godnatt. Godnatt.